Börja klanen! Hur kan jag hjälpa till? Tjena ungar! Med börjare föräldrar. Vår pappa är så fånig och inte på något kul clownaktigt sätt. Ja! Men som tur är tänker vi äta här hela veckan. Låter bra! Kom igen och ät upp ungar. Ja, ät upp. Här smaka på, fyll dig från topp till tå. Ta vad som helst på menyn, jag låt vårt robotgäng servera på vårt kött, ett dimmet. Så mycket har ni aldrig sett av snabbmatslyx. Ja, snabbmatslyx, och snabbmatslyx, och snabbmatslyx. Bit för bit, burk för burk, jag slukar varje slurk. Fortsätt äta tills du drar din sista slurk. Jag gapar stort och ät upp allting jättefort. Ät upp här, ät upp här, ja, ät upp här.